Arbetsmarknad är ett begrepp för den marknad där människor köper och säljer arbetskraft. Arbetskraft är alltså en tjänst och en vara på en marknad på arbetsmarknaden. Arbetsgivare köper tjänsten och varan arbete och arbetstagaren säljer den för anställning och lön. Ett annat ord för arbetstagare är därför löntagare. Arbetsmarknaden har en grundläggande intressekonflikt. Arbetsgivaren vill få så mycket arbetskraft som möjligt för så lite pengar som möjligt. Arbetstagaren vill tvärtom sälja sin arbetskraft för så hög lön som möjligt. Arbetsgivaren vill alltså minimera produktionskostnaderna för arbetskraften medan arbetstagaren vill maximera lönen för sitt arbete, för sin arbetskraft. Denna intressekonflikt hanteras i praktiken oftast genom förhandlingar mellan arbetsgivarorganisationer och fackföreningar. Genom förhandlingar om lönenivåer och arbetsvillkor sluter dessa så kallade kollektivavtal. Dessa avtal reglerar saker som arbetsuppgifter, arbetstider, arbetsmiljöfrågor, kompetensutveckling, ledighet och liknande. En grundläggande princip i Sveriges ekonomi är att staten inte ska lägga sig i arbetsmarknadens förhandlingar. Riksdagen har emellertid stiftat flera lagar som reglerar rättigheter och skyldigheter på arbetsmarknaden. Några av dessa lagar är arbetsmiljölagen som ska garantera säkerhet och trivsel på jobbet. Lagen om anställningsskydd, alltså LAS, som ska se till att arbetsgivare inte kan säga upp personal hur som helst. Diskrimineringslagen som handlar om lika behandling i arbetslivet oberoende av kön, etnicitet, trosuppfattning, funktionsnedsättning, sexualitet eller ålder. Arbetstidslagen som reglerar maximal arbetstid samt rätten till vila och paus. Och semesterlagen som anger rätten till betald ledighet. Vidare kan staten tvinga arbetsmarknadens parter, alltså arbetsgivarorganisationerna och fackföreningarna, till medling när förhandlingarna har fastnat. Denna tvångsmedling sköts av den statliga myndigheten Medlingsinstitutet. En fungerande arbetsmarknad med så lite konflikter och stridsåtgärder som möjligt ligger nämligen i statens intresse. Därför har staten säkrat sig möjligheten att kunna tvångsmedla. Medlingsinstitutet följer bestämmelser i medbestämmandelagen, MBL, och MBL reglerar förhållandet mellan arbetsgivare och arbetstagare. Det handlar exempelvis om föreningsrätt, rätten till kollektiva förhandlingar, kollektivavtal och den fredsplikt som kollektivavtalen ska garantera under avtalsperioderna. Bakgrunden till medbestämmandelagens tillkomst 1976 var just att många arbetstagare i början av 1970-talet strejkade oberoende av fackföreningarna. Det gjorde att riksdagen antog lagen för att minska de störningar som plötsliga strejker får för den nationella produktionen och därmed för ekonomin.